Ok, Tid, ég hef bestemma mig að fara að vísa til ykkur allar mjög að lefa stifti og mjög að varra. Til nekri að lefa stifti í ægir, ekki sjöna hvað ég. Það kom til bestemma sjálfa, ég skal vísa til ykkur þar. Grunnsum til ég vil vísa til ykkur þar tror ég að það kan vera að ringta uppstemma sig. Hef ég brug fyrir henni að tjöri? Nei, það var allir. Let's get into it. Hættu lefa stiftna í frá vissa dikka. Lip gloss. Lefa stiftir, lefa stiftir, lefa stiftir. Så jag tar på ett. Det är smoother. Nu är vi där för va? Om skildes på er. Så kommer vi till en ära som heter Fosia. Jag vet inte du inte. Jag skriver namn det du är ont och måste rätta. Här. Så där ser hon ut. Hon har ägst ner kremfarva. Eller kremfarva. Krem. Så kommer vi till Baby Doll. Hon har sin krim. Så bara. Så kommer vi till Heartbreaker. Hon har släppt henne i snö. Och hon är matt. Så kommer vi till Pink Freeze. Det som är hej och jag. Jag snöar det på henne. Cherry. Oh, det går bra. Nu krem. Cream Constance. Tyck. Ikke funnet pakken 20. Brukker jeg ikke så mye. Jeg får lyst til å være her, jeg vet. Så kommer vi til Ready to Sail. Det en grej. Så kommer vi till Loved Up. Hon ser så här ut. Hon går inte att bruka den här faktiskt. Why? I don't know.
Bërë e bërë e mundën. Of course. Farva, është një krenë. So koma vidl, ajna sum ajter twig. O hon er brun. Ja, da må man faktisk rett og slett gjenge vi om kveld. Jeg la meg si, jeg skal bo i. Rett og slett sagt. Jeg er ikke svandt ved make-up. Og hun er eisende kremkonsistens. Og så kommer vi til det sørste og i samlingene som er her på henne, som er ei selv. Og det er plush. Så den er bare med. Och hon är matt. Ändå var det. Hon är faktiskt rätt läppen allt. Okej, så här har vi till henne på sen. Det är att möver blanda ui, så jag ska nog säga mestje och kvar heter från. Vi börjar med en här från Max Factor. Hon äter pomegranate. Och... Hur snygg bättre, men hon ser så ut. Krem Constance, the farva. Så kommer vi till ena från Maybelline New York som är The Shocking Coral. En som är äldste. Jag älskar så farvet. Så kommer vi åter till ena från Max Factor som äter Ruby Tuesday. Det måste se så ut, en rej. Rätt lite flott farva. Sorry. Så kommer vi till ena från Clean Color som äter Heather, halt ihr. Eller nej. Confusion makes me think this illusion is beyond my sorry mind, cuz I am here and it eats me up. Ända på va? Så jeg som heter Mai Tai. Og så er det sånn ut. En absinko-line. Så kommer vi til ena fra Wet n Wild. Og i farvene pink champagne. Så ser det ut. Så kommer vi til ena fra Clarins.
Som Idol Juicy Clementine. Glömde visst, oj så tyckte jag. Så. Så kommer vi åter till Aina från Clean Color. Och hon ser sådär ut. Hon äter Fiesta. Så nice. Så kommer vi till en från Makeup Store som heter Magic Metallic. Och min bråten, men hon ser så ut. Så där ser hon ut. Så kommer vi till Aina från MAC. Och är så tysk och sådana här. Men här ständer Lustry. Ja, jag vet inte om det är rätt namn. Det är lagt fem. Kvätt är. Men hon ser så här ut. Rättar lite extra vänner. Så kommer vi till Hesa. Hon äter Alluring Coral. Hon luktar bara så väl. Nu ser han ut. Plump. Okej, så tar vi till lipglas. Det här som jag gjorde här. Skuffen. Jag börjar med hälsare från Kosh. Volume Lip Shine. Vajtjumon är halv fem, så det är sex. Ja, lika mycket. Så ser hon ut. Så kommer vi till en av Sleek. Den är. Jag tror man kan blanda samman. Och det ser jag att det är så som tottnar. Jag tycker att jag var till en rejäl pigment och flodant. Ja, så det ser den ut. Jag smörste han har bättre. Jag har alltid smörde sådana som toppnar. Så har vi till en ära från Gosh. Trenden här. Det är gott nog. Ytchenekvoy. Och hon är 04 Juicy Orange. Jag tror hon. Jag har brukt den här rattledning. Så läs.
Så vi kommer til en av fra Rim London. Den her. Jeg har aldri brukt den nå. Hun heter Apocalypse. Og hos farven eitor Stellar. Stellar. Match. Ok, godt nok pigment. Det er flott alt jeg eist. Så kommer vi til Hesa fra Rimmel London. Oh My Gloss. Og farven eiter Olala. Så vi kommer til hessa fra Jane Ardell. Jeg har heller aldri brukt henne. Hun eiter Candied Rose. Candied Rose. Whatever. Mamma er sånn stykke. Jag ska ringa med jag. Men jag så ser hon ut. Så har vi kommit till Hesa från Gosh. Det är spekelsvinen. Det är just nu vi har Josu, men mitt Josu färg. Och jag vet helt skur som äter. Så nice. Det är bara en vanlig brun farva. Så har vi kommit till Lisa. Hon är från CC UK Lip Shine. Lip gloss. Jag brukar inte helt rätt. Och hon har ett pedal. Så är vi kommit till Lisa. Här tyvärr och ta en farva halvt det. Och hit är lipgloss man kör diver ta hon toppna. Så då ser hon ut. Jag tror inte jag kör det här hit då. En brun farva. Så har vi kommit till Hesa. Så är vi kommit till Hesa. Det är den nya collection. Jag älskar den. Från Sleek. Så läser hon ut. Och hon äter Reserved. Hon ser mig matt. Så kommer vi till en från Maybelline New York. Eller nu. Hon ser ut till att vara en concealer.
hon either soft dry sand. Jag skriver den runt. Så kommer vi till ena från Makeup Store som either Atomic. Så kommer vi till hälsa från Tanja Burr, YouTubern. Så kommer vi åter till Sleek och heter er Matt Me. Heter en testare i effekt. Och han heter Brink Pink. Heter det där som blev torrar, eller mattar tottna. Jag tror att du ja, vad är det nu? Så ser hon ut. Så är vi kommen till NYX. Vända ner. Hon äter Addis Ababa. Vad heter det? Jag ska bli över torr. Efter en av två. Jag vet inte. Så är vi kommit till Hesa. Hon äter Fandango Purple. Så ser det ut som det är då. Här är du. Ja, gott det. Det ser förfärligt ut, men så ser det ut. Och så farvan. Jag tror också att jag smörste. Så är vi kommit till Hesa. Jag ska testa det. Rio Charrette, jag tror. Så är det så här hon ut. Jag får förutligt smörs med. Bara vanlig rej. Och så den sista andra blir en rej om alla grönna. Men jag tror på det alla ägstna. Det är otroligt. Så här ser hon ut. Här är det rävliga flotande. Så man ska väl inte vara. Men ja. Vänta. Tack för att ditt hockte vi är för att vaska med ansikten nu. Så var något dumt i video. Och
thumbs up.